Vad är det, sa jag. Under lunchen, som blev synligen lyckad, blev jag en smula upprymd och berättade för ungdomarna om mina år som provinsialläkare i trakten. Mina historier gjorde en viss lycka. Jag tror inte det skrattar av enbart artighet. Och jag drack både vin till maten och portvin till kaffet. Ack, nu är så mycket skönt i varje åder av skapelsen och livet sig föråder. Hur skön då måste själva källan vara, den evigt klara. Anders ska bli präst och Viktor läkare. Vi har svurit på att inte diskutera varken Gud eller vetenskapen på den här resan. Jag anser att Anders lyriska utbrott är ett avsteg från vår överenskommelse. Vad är vackert, vet jag. Och för övrigt fattar jag inte hur en modern människa kan bli präst. Anders är ju inte helkorkad. Jag ska säga dig att din rationalism är ett obegripligt andligt snusförnuft, för du är inte idiot, va? Jag anser att den moderna människan... Och jag anser att den moderna människan... Jag anser att den moderna människan ser sin meningslöshet i vitöga, tror på sig själv och sin biologiska död. Allt annat är nonsens. Jag anser att den moderna människan bara existerar i din fantasi. För människan ser på sin död med skräck och står inte ut med meningslösheten. För all del. Religionen åt folket. Opium mot den verkande lämmen, om det är så du menar. Är inte fantastiskt vad de är söta? Jag håller alltid med dig jag sist talade med. Och hörru du, när du var liten trodde du på tomten, nu tror du på Gud. Och du har alltid lidit en häpnadsväckande brist på fantasi. Vad anser professorn? Ja, vad anser professorn? Kära gosse, ni skulle möta min åsikt med överseende ironi vad jag än råkade säga. Därför så tiger jag. Borde de inte ganska olyckliga?